Lär dig skriva dialog. Del 3 handlar om idag. Idag ska jag lära dig att trycka ut karaktärerna mot deras gräns och gärna över den. Men innan det, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! När du inventerar dina karaktärer och framförallt din protagonist handlar det om att ta reda på vilka hemligheter de har och vilka rum de inte vill gå in i. Vad de är som mest rädda för och var de inte trivs någonstans. Och när jag pratar om rum så kan det vara psykologiska rum men det kan också vara fysiska rum. Alltså ett psykologiskt rum som man inte vill vara i är ju lika verkligt som ett fysiskt rum. Och sen har du tagit reda på dina karaktärs och din protagonists hemligheter och tagit reda på vilka rum de inte vill gå in i, vad de är som mest rädda för då ska du trycka ut dem mot de där gränserna, och gärna över den gränsen. I vanliga livet, i ditt privata juridiska liv då så ska du naturligtvis vara trevlig mot människor. Men när du jobbar som författare, när du har hela världen i din hand då ska du se till att tänka på ett annat sätt. Du vinner ingenting att vara demokratisk och trevlig mot din protagonist. Nej, som författare måste du lära dig att trycka ut dem mot den här gränsen där de är som mest okomfortabla. Det kan handla om en person som är med i ett jaktlag och som precis har börjat äta vegetarisk mat. Den personen kanske inte vill börja prata om det här med kött gentemot vegetariskt. Det är ett rum som den personen inte vill gå in i. Det rummet handlar inte om liv eller död. Men det är ett rum som är lite obehagligt och det kommer att bli friktioner. Då är ditt jobb att se till att den här personen hamnar i den situationen där det är som mest jobbigt. Och är det här en protagonist så kan det vara bra att vi har fått en föraning om att den här personen just har det här som en liten obekväm punkt. Vad har det här med dialog att göra? Då? Det har väldigt mycket att göra med dialog. Eftersom om du vet din karaktärs eller din protagonists gränser var de är rädda, var de inte känner sig hemma och du trycker ut dem mot de här gränserna och låter dem träffa personer som de inte vill träffa då kommer det skapas en otroligt intressant undertext. Och undertext, är en av de själva poängerna med dialog. Om du fortfarande inte vet vad jag pratar om, då ska du få göra en övning. Här nere ska du skriva en dialog mellan X och X förälder. Föräldern vill prata om när de ska besöka mormor imorgon, medan X försöker undvika ämnet, eftersom hon har planerat att sova hos en kompis och inte tänker komma hem förrän sent imorgon. Låt föräldern försöka komma in på ämnet och låt X försöka fly från ämnet. Och Det här skapar ju en väldigt intressant psykologi. Läsaren får gärna veta saker och ting i förväg, men hon behöver inte veta det. Om inte läsaren känner till vad den här karaktären vill skjuta upp så kommer det i alla fall bli en väldigt intressant dialog. För Läsaren kommer känna att det är någonting med den här karaktären som gör att det blir en intressant dialog. Det är någonting med den här karaktären som inte stämmer, som inte är rätt. Och Det kan ju handla om att jag vill inte komma in på det här ämnet helt enkelt, så jag tar varje chans, så fort det här ämnet närmar sig, så tar jag varje chans att skjuta upp det. Jag försöker prata om annat, eller jag kanske rent fysiskt försöker lämna platsen. Dock är inte det så himla bra om du låter folk lämna platserna när de är trängda i en situation. Du vill ju ha karaktärerna på plats när du ska skriva dialogen. Du vill ju att de stanna kvar där och utkämpa den här striden. Du vill ju att det ska bli jobbigare och jobbigare. Det var allt för det här klippet. Hoppas du fick med dig någonting. Lycka till med romanen!